I den här genomgången ska vi göra uppgiften. Bestäm x så att f av x är lika med 30. Vi ska alltså sätta det lika med 30 och räkna ut vad x är. Och i A-uppgiften har vi då f av x är lika med 2 gånger en parentes där det står x plus 5. Och vi ska ju nu då sätta det lika med 30, det vill säga 2 gånger en parentes x plus 5 ska vara lika med 30. Vi måste börja med att utveckla det här eftersom 2 gånger, då ritar vi alltid pilar för att, här står en 2, suddade jag ut. För att inte missa något steg. 2 gånger x, det är ju 2x. Och sen så har vi 2 gånger en plus 5, det vill säga plus 10. Och det är lika med 30. Här jobbar vi med balansmetoden. Har du glömt det, kolla min hemsida. Vi tar minus 10 på båda sidorna först. Och då får vi att 2x är lika med 30 minus 10 är 20. Och för att få bort 2an framför x så motsatt räknas det till multiplikation och division. Så då dividerar jag med 2. Och då får jag att x är lika med 10. I B-uppgiften. Då så har vi att f av x är lika med 6 dividerat med x plus en 6a. Vi ska sätta det lika med 30, så 6 dividerat med x plus 6 är lika med 30. Vi jobbar med balansmetoden även här när vi löser ekvationer. Minus 6 tar jag först och rensar bort det. Då får jag 6 dividerat med x på vänster sida om likhetstecknet och på höger har jag 30 minus 6 som är 24. Och nu vill jag ju inte ha en x-et här nere i nämnaren. Jag vill ha upp det. Så då kan jag ju, det är en division. Så då kan jag multiplicera med x. Och då måste jag multiplicera med x på höger sida om likhetstecknet med. Och då förkorta bort x-en på vänster sida. Så då får jag 6 är lika med 24 gånger x. Och för att x får fritt x så måste jag dividera med 24 på båda sidorna. Och då säger jag att nu skriver jag x-et först. Är lika med 6 dividerat med 24. Det här kan jag ju förkorta lite. Jag kan dividera med en 6a i täljare och i nämnaren. Och ändå få heltal. Det vill säga 1 dividerat med 4. En fjärdedel. Jag kan också skriva det som 0,25. Om jag hellre vill skriva det i decimalform.